Hej och välkomna till Dunderspelar. Vi ska testa det här nya på GTA. Ska vi köra likadana bilar? Alltså jag vill ju köra den där Tropos Rally. Ja, men då kör vi Tropos då. Och så kan man byta färg. Det är något nytt. Men det är ju bara två färger. Jag vill ha Stronzo, för det påminner om Gizmo. Ja, jo det. Jag vill ta Air Herler, för det påminner mig om en härlig... Adrian sänker ju kvaliteten på avsnittet redan nu. Ja, det gjorde jag fan. Det gjorde jag. 5 sekunder på er. Ready to play. Jag vill säga en sak. Jag såg trailern för de här nya spellistorna, de här nya stuntgrejerna. Jättehöga förväntningar. Varför det? För att det känns som att alla de här creator job typ av grejerna som finns, det är ju att man ska åka runt och stunta och sånt. Okay. Många av de roligaste. Valt Cam. Nu, Adrian Cam. Andreas Cam. Ingen Kalle Cam. Men du är här, Kalle. Du, men vart är du, Kalle? Ja. Men titta fram där. Vänta, är det du? Är det bara du som har... nej, Kalle. Nej. Röv. Oh, jävlar vilka bilar det var. Ja, men ni ser ju det framme. Ni ser, det går ju som liksom vattenrutschkanor. Alltså, det här kommer bli så grymt. Tog du GTA Race? Ja. Det var väl race bara. Ja, men det här är stunt race jag tog. Ja, men alltså, du kan så här ändra en inställning så man kan skjuta på varandra också. Ja, men det är ju för noobs ju. Nej, det är kul. Ja, men vi kör så nu så tar vi det nästa. Ja. Men det här är bara... men hur kan du åka snabbare än mig? Jag åker bara framåt. Tjena Andreas! Jaha. Så det är så här jävla... Nej, jag snurrar! Så det är jävla så här... Som nej! Jag missade. Mario Kart Boost. Ja. Tjena Kalle! nej, jag ligger sist. Hur gör man? Håller man in F? Alltså okej, okay, så man kan åka upp och ner. Det var ju kul. Kom ni ihåg back in the days när jag ledde? Kom ni ihåg back in the days? Vänta! När får jag om hela det hoppet? Kommer du ihåg back in the days när jag visste vart jag skulle? Nu ser jag vart jag ska. Herregud. Jag är så... Va? Jag ligger trea. Hur kan inte vara råsist? Ja, men tjena, jag fick backa när jag respawnade. Varför jag illa mig på? Nu. Kalle, min bil är snabbare än din. Åh, jävlar Kalle, din lilla mök. Kalle är faktiskt en liten mök, det vetenskapligt bevisat. Nej. Jo. Vem sa det? I Skåne, har man något roligt liksom ord för mök eller fjärt eller något sånt där? Vad säger man? Eller säger man bara? Säger man möka fis? Jag kan bara säga lort. Lort. Är det lite skit? Nej, vad fan! Vänta, vem är som ligger först? Jag ligger först. Vad men jag vet inte hur det hände, för jag såg ingen av er. Sen rätt var det bara first. Va? Du, det där är ju fuskknappen aktiverad. Ja, du vet, jag skrev first på en video och så bara first. Ja, så vann du va? Vem man ska använda det till? Ja, kom ihåg det. Skriv first på den här videon, alla tittare. Då kommer ni först i GTA. Alltså jag saknar verkligen... Oh! Hej då! Oh, Walter, du försökte tackla mig, Nej, jag försökte bara så här. Du vet så här, jag körde... när man var liten taktiken. När man gasade fullt i kurvor och undrade varför man liksom körde in i väggen hela tiden. Och sen liksom så här, när man fick reda på att man behövde släppa gasen så blev man jättebesviken. Och man tänkte, vad fan, men jag vill ju gasa hela tiden. Det här är inte ett liv värdigt ett liv. Kolla på den här. Flippa Rooney! Oj! Där ser jag dig. Nej. Vänta ett tag, visst ni att det går att aktivera stuntcam på E? Jag är ju så där, precis. Jag vågar inte göra det nu för att nu åker jag bara på marken. Jag håller in stuntcam nu. Jaha, visste ni att man får RP för att göra stunts? Jaha. Vadå, jag gjorde en flip och jag fick 50 RP. Wow. Fattar ni? Kolla in det här då, vad jag ska göra. Jag ska upp och runt och... RP? Nej. Oh, vad jävlar, gjorde... Nej! Va? Det gjorde nästan en flipparoo alltså. Här, flipparoo, kolla in där! Kolla in där! Vad gör du där? Kolla in! Du fick ju ingen RP för det där inte. Nej, det fick jag inte. Jag måste säga RP har du fått av Walter? Ja, jag har ju fått 50 för jag gjorde en backa flipper. Men jag måste säga så här, att jag ligger ju redigt sist just nu. Så jag skulle vilja att ni stannar och väntar på mig för att vara snälla så som kompisar borde vara. Vart är du? Kompisar! Ja, och vi kompisar och vänner, både stora barn och små, va? Jag hade gärna... där är det någon som voltar. Ja, det gör det! Du det? Boom! Fick jag 50 RP där. Nu är jag inne på sista lappet. Roleplay points, ni vet. Vad är okej, det där var inget cool. Min karaktär är Evil Knievels son.
En evil evil. Evil can evil little. Är man så här, har man ett stort namn så ska man döpa sin son till Little. Och sen bara så här, Little. Ja, men de får heta så här Evil Knievel också, men de heter Little Evil Knievel. Little Evil Knievel, så Arnolds son måste heta Little Arnold. Ja, Little Arnold. Alla hade bara, oh shit, jag vill se Little Arnolds film. Kolla in där då. Wow, det är så... Oh, jävlar! Ja, nej. Det där var ju redigt dåligt. Åh, oh, det är om jag får säga det själv. Långt efter. Men om jag får säga det själv så känner jag att det hade kunnat vara lite mer actionstund. Nej, Valter kommer åka om mig och åker ner. Va? Alltså, om jag får säga det själv så hade jag gärna haft ett GTA-race. Man kan skjuta lite. Skjuta lite, ja, men vi fixar det. Vet du. Här, Valter, du ska ju stunta i den här. När du kommer upp. Du, jag ska strunta i den där. Nu jävlar gör jag en 50 RP. Barrel roll. 50 RP. Nej, fastna inte här igen. Yeah. Jag gjorde en barrel roll, men det fick man ingenting för. Så man får bara få flips, va? Mm. Ja, jag gjorde barrel roll. Om ni skriver du har barrel roll i Google så snurrar hela Google. Gör det nu? Jag vet, jag har varit här. Varför det för? Vad är det för mänsklighet? Varför lade de till det för? För att de tyckte det var roligt. Vilket trick gör du nu, Valter? Ja, en back of flipper roll. Ah, döden! Nej, kolla. Va? Det där borde jag ju fått supermycket RP för. Nej. Nej, det tänker jag inte. Nej, inga RP för Backos flip. Nu gäller att du spelar dina kort rätt, Valter. För nu kommer köttätaren! För att vara köttätare så äter du ganska mycket plåt, va? Dömhuvud! Jävla idiot. Hjälp! Vad äter ni för mackor just nu? Alltså, vad är era go-to-mackor just nu? Jag vet vad du kommer säga att din är. Ja, men håll käften. Vet du vad? Jag käkar faktiskt färsk, nybakad, gissar jag då. Skäm. Tekaka med Nutella på. Det var gott. Men det är ju så här... Kändes lite europeiskt. Det känns lite så här åderförkalkning. Mm. Ja, jag tycker det känns som en heart attack in the making. Jo. Men ska man få en hjärtattack ska man smaka också. Ja, då ska du smaka Nutella om den. Ja, vad äter du då, Andreas? Jag äter ingenting just nu. Jag sitter bara och tittar på er, för jag har gått i mål. Nej, men alltså, inte just nu. Just denna sekund. Men, denna sekund. Jag tänker mer så här då och då. Va? När du ska göra en god smörgås, vilken man, är det som... Kan man åka upp och ner? Ja, men visst. Alltså, jag har fastnat lite på den senaste tiden för mjukost med jalapenos i. Oh! Det är lätt gott. Det är gott också. Det är lätt gott. Ja, nej, man, det är man får... Faktiskt. Jävlar, man kan ju bara åka runt och runt. Varför har du inte gjort det förut? För att nu kommer jag... Nej, Valter, varför synden straffar sig själv? Ja, det här var ju inte... Det där var ju inget trick, säger jag inte. Sorry, vilket... Låt mig bara... Nej, så får jag backa. Ja, men det är klart att få backa. Men ja, vad äter du då, Kalle, för mackor och just nu? Jag äter mackor, jag äter bara müsli. Äter du bara müsli? Jag äter bara müsli. DNF, fan också. Och cornflakes. Müsli och cornflakes. Är det det enda man äter i Skåne? Ja, men jävla mackor. Får jag berätta vad Valter vill leda upp där till? Ja, jag äter ju Nej, håll käften! Håll käften, Adrian! Jag ska berätta. Kalle gav mig ett tips där om så här, så jag vet inte om det var Norge eller Danmark, men troligen är det Danmark för det är närmast Skåne. Så sa men Adrian fortsätt. Så sa han att jag skulle äta majonnäs med makrill och tomatsås på. Och jag testade det och det fungerade. Även om det kändes lite åderförkalkning också. Allting med majonnäs känns ju men allting gott är ju dåligt för dig. Vad är det? Stunt Racing Alley Bowling, motherfucking. Ja, mitt spel har ju ängt sig så. Ja, ja, ja. Gå och ta dig en jalapeno mjukostmacka, vet du. Ja, jag funderar faktiskt på att göra det. Ja, då är vi tillbaka utan Andreas. För att Andreas spel hängde sig, eller hur, Andreas? Mm, det var exakt det som hände. Det var kul. Men vi kör en sista liten grej här på de här nya racen. Eller vad fan i helvete det är? Vad fan är det här för jävla skit? Nu kör vi. Vi vill ju, va? Men Kalle, varför kör du? Vad händer? Slow motion. Värt att de hade slow motion precis när man var på väg neråt. Det var ju inte så att... Nu kör vi flippity flip. Ja, vi kör en flipparoni. Jag ser ju dig, Kalle.
Alltså, perfekt, stick the lens. Alltså, vänta, nu kommer bowlingkäglor här. Oh, bowlingkäglor. Varför? Får du poäng? Du får poäng för varje bowlingkägla du går in i. Jag aktade mig för bowlingklotet, det gjorde alla eller? Så man får 20 RP på kägla. Fan vad häftigt. Kan jag gå upp och leva och köpa en tank. Jag ska också åka runt. Nej, oh, nej, men gör inte det. Note to self. Försök inte spela Allan Ballan. Jo, men det är det man gör va? Allan Ballan bing bong. Andreas. Du missar så jävla mycket. Det låter så. Oh. Vad äter du för mackor, Andreas? Nej, men jag vet vad du äter för mackor. Ska vi prata om något? Nej, men vi kan gärna be folk berätta vad de gör för supermackor. Om man vill, kanske inte den där mackan man alltid tar, men om man vill lyxa till det lite. Inspirera oss. Vad är den fina mackan? Annars är en classic macka. Jag körde ut. Yeah. En macka jag gillar. Det är smörgåsgrillen tar du fram. Duff! Kopplar in den. Oh. Sen tar du fram formfranska. Så låter det man slänger den på bordet. Ja, men det gör det. Senap tar du fram. Duff! Tar lite peppar. Duff! Tar du fram kalkon och kyckling. Duff, duff! Nej, vad säger jag? Eller du kan ha kyckling. Men skinka var det jag skulle säga. Och sen så har du lite ost på. Sen grillar du den i grillen. Men du, ska jag berätta om den godaste macka jag någonsin ätit? Ja, men för all del. Var inte blyg. Också, jag kom att tänka på den där smörgåsgrill. Så kom jag på det. Oh, smörgåsgrill. Mm. Västerbottenost. Mm. Fortsätt. Och hjortronsylt. Lite grann. Mm. Det låter som att du är dum i huvudet, Andreas. Du fan, är dum i huvudet om du inte tycker om det, så kan jag säga. Hjortronsylt? Ja, men vet du vad som är gott? Det är så jävla gott. Nu blir det så här, typ, vad heter det? Tankekedja. Vaniljglass. Dunk! Så här låter när jag slänger fram allt på bordet. Varm hjortronsylt. Uppvärmd lite grann, lite socker i också. Slänger på det. Och sen så har du en riktigt, riktigt god efterrätt. Men! Du ska inte ha det på mackan, Andreas. Nej, du är dum i huvudet. Det hör jag ju nu. Det där är ju en macka. Oh, vaniljglass i macka. Ja. Nej, jag hinner inte. Oh. Adrian. Jag måste ju säga så här. Visst, GTA stunts i all ära, men jag hatar det. Tycker du är skittråkigt? Vad menar du? Vad då tråkigt? Jag sitter och spelar här och jag finner inget kul i det jag gör. Hur gör man en backflip då? Toggle stuntcam. Ja, men kolla där. Kolla där borta. Vänta, jag gör ju en frontflip! Jag stuntar just nu. Åh, det här är ju så extremt. Jag måste bara säga så här, jag struntar i att jag stuntar. Du är hardcore. Kör på bowlingklote. Bovla. Ja, men vad fan, den flyger upp. Vänta, jag tar det. Ta den på bollen. Alltså... Nah, vänta. Jag har ju en teori att de som har skapat GTA gillar att göra tråkiga game modes. Nu kommer jag säkert få jättemycket skit för att folk tycker säkert att det är jättekul. Men alltså grejen är att de som är user created är ju ofta bättre än de som är skapade. Ja. Här har så här, folk suttit på ett möte bara, ja men hur ska vi dra in ännu mer pengar? De bara, ja men vi skapar ett stunt game mode som är gratis. Ja, det är gratis, men här är jävla, vi kommer dra in pengar för att ni vet, profit hashtag. Och de bara, ja. Så skapar de det här och så spelar folk det. Walter rantar typ. Ja, alltså jag vet inte. Hej, välkomna till Walter rantar typ. Jag vet inte vad man ska säga, alltså vart är du, Kalle, till exempel? Jag är typ nästan framme i slutet. Jaha, ja. Sånt mål alltså. Ja, men jag måste bara säga att det är liksom, jag antar att folk som älskar race kanske skulle tycka det här är kul. Men fortfarande liksom, jag har aldrig fallit för racingspel överhuvudtaget, för att när man väl kraschar en gång så är det över. För nu är ju Kalle så här, okej, Kalle jag tror inte. De flesta räknade ut nu att det du sa översatt var, jag är dålig på racingspel. Nej, men alltså, vet du, men det är ju verkligen så här. Jag håller med dig, men jag kan också stå för att jag är jävligt dålig på racingspel. Ja, men jag är dålig på racingspel, men vadå? Fan, start recording, vad gjorde jag? Du är så jävla dålig på racingspel. Börjar rekorda av misstag. Där är ju Kalle. Stod du och bara vänta på mig? Nej, jag backar. Vänta. Låt mig finisha. Oh, vänta nu. Kolla här. Ba-ba-da. Ba-da-ba-da-ba-ba. Snälla, fort. Okej, fuck that. Ja, det där var ju dåligt av det. GG. Ja, vad ska man säga?
Jag hade jättegärna kört GTA Race. Men vad säger ni? Ska vi köra ett GTA Race istället för det? Vi klarar med det där nu. Mm. Ja, jag kom trea. Vi kollar om, i nästa avsnitt så ser vi ifall vi kan aktivera GTA Race i det här. Så får vi se om vi kör, om inte så kanske vi kör något annat. Jag vet inte. Det är loco. Time will tell. Vad spännande, va? Ja, vad spännande. Men tack så länge att ni tittade på det här GTA-avsnittet. Hej då, va? Hej då. Doodles! Mm.